my God! Please go back after this dunk to Damon Jones' coat. I mean, listen, we talking about practice. Kobe passed me the ball, and I shot a three. And Phil didn't want me to shoot the three. I heard him, and he's a Zen master, so he can speak to you without. Well, coach, the regular season around the corner. This is a preseason, right? We got to do this in the preseason? Are you kidding me? Part of the contract. In the preseason, we got to do this? Let's go. Let's go, man. Get it on. Let's get it popping. Pop, pop. Pop it up. Ja, välkomna till det 34:e avsnittet av Garbage Time, Sveriges fetaste basketpodcast med mig, Anton Buckets Andersson. Och tillbaks i Växjö, Niklas Skinny Lindskog som har varit på resande fot. Just det. Håller du räkningen på avsnitten eller gissar du bara att det blir på 34? Det är ganska lätt att ta reda på vilket avsnitt man är på genom att kolla vilket avsnitt man var på innan, så att säga. Ja, just det. Jag har lite research inför. Precis, jag brukar oftast researcha vår egen podcast för att jag sitter ju här som ser den utgör med en öl i handen. Så att det är inte ofta man kommer ihåg alltid vad som har hänt eller vilka avsnittsnummer man är på. Så, där. Så att det är ju alltid säkrast att dubbelkolla sig själv. Just det, du brukar inte lyssna på oss annars eller? Det händer då och då faktiskt. Ja. Bara för att ibland så blir jag nervös att vi har sagt någonting riktigt jävla dumt. Av samma anledning så lyssnar inte jag. Jag vill inte höra ifall vi har sagt något dumt. Nej, det är bättre att leva i förnekelse antar jag. Ja, det är så jag gör i alla fall. Ja. Ja, vad händer då? Ja, vad händer? Jag sitter i mitt poddrum första gången, inviger. Gratulerar, vad kul, ja, tack, för dig. Tack. Så det känns ju bra. Litet och mysigt och liksom instängt som man vill ha det när man håller på med sånt här. Förstår. Ja. Annars hemkommen från Polen precis, som vi pratade om lite att det skulle till. Just det. Och det var väl, det var trevligt. Så, inte så mycket basket där kanske. Möjligtvis vi gick ju förbi en sån här ett vaxmuseum. Du vet, med vaxfigurer av olika kändisar. Just det. Och vi gick inte in, men vi tittade lite på en reklamfilm för det stället utanför. Och då såg vi att de hade bland annat Marcin Gortat där inne i vaxfigur. Och då börjar man ju direkt fundera på vart står Jonas? Vart står Jonas som vaxfigur i Sverige? Ja, precis. Ja, alltså, vi har ju redan sagt att han borde ha en staty typ i Kina. Men det har han ju inte. Nej. Jag tycker att vaxfiguren av Jonas, det borde ju vara uppe i Luleå. Och sen ska vaxfiguren ska ju vara en avbildning av Jonas när han nu i veckan var och hälsade på någon typ av träningsläger där, iklädd, alltså mjukisbyxor, badtofflor och en såsfläckig t-shirt. Ja, alltså han var ju klädd som om, alltså han, på den här bilden satt han ju väldigt säckigt på en stol också. Så han såg ju ut som en person som sitter i en sån här brassestol utanför sin husvagn i Ullared. Ja, precis, exakt. Alltså det enda som saknades var att han skulle ha, alltså på ena armstödet ska det finnas en liten ficka där man ställer ner sin burk. Ja, exakt. Ja, nej, eller sin liksom tetrapack med rosévin typ. Gosa rosé, 99 spänn på systemet. Exakt, tetra. Ja, nej men, ja där hängde ju han. Mm, han gjorde det. Men vi vann ju ändå. Vi vann ju ändå, ja, exakt. Jonas besvärades inte med att komma, men vi slog ju Ryan Boat Wrightian och Armenien. Just det. Och Slovakien också för den delen. Ja, visst, det passade på att ta dem med. Ja. Så nu har vi vunnit kvalet. Till kvalet. Kvalet till kvalet. Till kvalet. Eller något sånt. Ja, det är precis. Kul. Nu väntar man väl på vad vi ska möta här i fortsättningen. Det var tydligen inte alls klart. Nej, det var lottning den 24 augusti. Just det. Och det såg ut att bli tufft. Kan ju bli det. Ja. Inte helt oväntat om det blir tufft. Nej, man ska nog räkna med att det blir tufft. Ja, jag tror det. Men det är väl stort att ta sig dit. Får vi se ifall Jonas eller Ludde eller någon sån här kan vara med då.
ja, det känns som att kanske det behövs om vi ska vinna mot typ Litauen eller Spanien. Spanien. Ja, kan bli tufft. Men vi firar väl de små segrarna ändå. Vi får väl göra. Det var ju en ganska bra match ändå. Jag satt och kollade på den här Armenien matchen. Och det var första gången på länge som jag tyckte att ett svenskt landslag nästan i alla sporter hade lite attityd. Mm, just det. Ja. De var inte så jante. De körde på. Just det, vågade leva ut lite. Mm. Ja, nej, men det var härligt och bra gameplan där av coach också att plocka bort Boatwright från början. De var ju uppe och i stort sett dubblade honom så fort han fick bollen när han skulle dribbla upp den och sen fullt överspel på honom. Och det fanns inte så mycket mer att göra då i Armenien. Det var liksom där de hade. Ja, alltså Masamba satt ju verkligen ribban där från början. Ja, det gjorde han och höll höjden resten av matchen. Ja, det gjorde han verkligen. Sen fick de släppa lös honom lite där i fjärde när det var mest liksom garbage minuter kvar. Fien kom in och kastade upp lite treor och så. Som tack för en god insats. Ja, men det hade han ju förtjänat. Verkligen. Mm. Ja, okay. Men jag tänkte på det när jag såg den där matchen mot Armenien. Mm. Alltså Ryan Boatwright, som då alltså inte har någonting med Armenien att göra. Alltså överhuvudtaget. Han har ju alltså inte ens spelat i en armensk klubb. Nej. Utan det är ju någon från Armeniens basketförbund som har ringt Ryan Boatwright. Varför de nu ringde hos honom, det vet jag inte. Och sagt att så här, du får 1 miljon om du kommer och spelar VM-kval med Armenien. Ja. Det måste ju vara något sånt. Och han säger det så här, att ja, men det låter jättebra. Skicka över papperna, men bara så ni har en sak klar för er. Jag kommer fan i mig skjuta vartenda jävla skott. Jag kommer inte passa bollen till de andra snubbarna. Ja, exakt. Det är så han har gjort. Det har de ju gått med på, uppenbarligen. Ja, exakt. De har ju gått med på det. Det säger väl en del om resten av deras lag kanske att man tackar ja till ett sånt moterbjudande då. Ja, faktiskt. Det var inte så mycket annat att komma med. Det var knappt någon som kunde ta sig över halva plan utan honom. Nej, det var fan inte det. Ryan Boatwright var inte speciellt effektiv heller. Men han, även fast han var väldigt trängd, så var han ändå väldigt sugen på att skjuta. Så att han fick ju upp den rätt ofta. Han hade ju det i sitt kontrakt, så han var tvungen att leva upp till det liksom. Precis, du måste skjuta minst 30 skott varje match. Annars får du inte pengarna. Nej, precis. Nej, men det tog vi upp redan förra avsnittet. Men varför fan, vem kan köpa in en amerikan till Sverige då? Hur kan vi få till en sån? Ja, alltså hur mycket pengar har vi att erbjuda, tror du? Ingenting, såklart. Nej, okej, men då är det ju Vin Baker eller någon sån här som vi får ta. Alltså någon som Darius Miles. Någon som bara vill ha någonstans att bo. Ja, exakt, någon som nöjer sig med en skrotig etta i Växjö. Någon som precis har sålt sin brödrost. Precis, och behöver lunchkuponger. Ja, men vi kan ju fixa så här Subway-kuponger. Det går ju att fixa. Det är väl ungefär den nivån det ligger på. Jag tror det. Men då gäller det ju att hitta en sån amerikan. Ja, och bo på kanske. Det är ju Darius Miles. Det är D-Miles. Någon som har hans nummer. Skicka det i så fall. Han hade ju inte gjort bort sig såklart. Nej, fast frågan är hur bra han hade varit. Du, för att bara åka tillbaks lite i tiden här. Men det här polska vaxdockemuseumet. Ja. Där Marcin Gortat stod. Ja. Stod även svensk bekantingen Marcej Lampe där inne? Jag vet inte, det framgick inte i reklamen. Och vi ville inte betala för att gå in, för det var ganska låg kvalitet på allting. De hade en figur i fönstret som vi stod och diskuterade länge innan någon läste någonstans att det var Leonardo DiCaprio. Det var helt omöjligt att se. Men vänta nu, men vad gjorde Leonardo DiCaprio i ett polskt vaxdockemuseum? Jag vet inte. Det framkom inte heller. Men det var inte bara polacker. Nej, okay. Då hade det varit annars har man ju svårt att se den röda tråden mellan Marcin Gortat och Leonardo DiCaprio. Ja, den är svår att se. Men nej, det framgick inte. Men nu, jag ser framför mig det här polska vaxdockemuseumet att även så här
att det är så svårt att se vem det är för att typ dockan av Marcin Gortat och sådär, det är ju typ bara en, det är som ett barn som har gjort en lerfigur. Det är att de har så här rullat en boll och sen har de satt på två prickar som är ögon och sen en liten sträng som blir munnen. Och sen har de bara skrivit Marcin Gortat. Ja, men anledningen till att man ser att det är Gortat är för att han har matchtröjan på sig. DiCaprio har ju ingen tröja med sitt namn på, därför är det så svårt att se vem det är. Ja, okay, Lewandowski kunde man ju se vem det var också. Ja, det är fotbollsspelare, ja, just det, va? Just det. Mm. Ja, okay. För att det stod på ryggen. Ja, just det, just det. Ja, de måste göra sådana övertydliga vaxdockor. Ja, kanske. Du, jag vill passa på att också bara skicka en liten shoutout här till, ja, och gratulera. Jag vill gratulera Stuff the Magic Dragon. Jaha. Som nu har skopat hem, alltså back to back mascot of the year i NBA. Snyggt, grattis. Är det Magic eller? Nej. Ja, Orlando Magics mascot, som alltså, har man inte sett Stuff the Magic Dragon på bild så föreslår jag att man gör det efter man har ätit 2 stycken Magic Mushrooms och precis börjar komma ner igen. Alltså han ser, det finns ingen varelse på jorden som ser lika trippy ut som Stuff the Magic Dragon. Men alltså, att han heter Stuff the Magic Dragon, det är väl en ordlek på Puff the Magic Dragon, som är någon typ av knarkreferens, är det inte det? Alltså jag skulle förmoda det, för att han är alltså ett typ av troll. Mm. Som är alltså snorgrön. Och sen har han 2 stycken rosa öron. Han har en typ sån här liten, jag vet inte, någon typ av Markel Fultz frilla fast den är rosa. Och sen så kommer det ut ur hans näsa, så kommer det ut 2 stycken jättelånga gula spagettis. Ja, det är konstigt. Han är super konstig verkligen. Och så är han lite så här, alltså gubbfet formad i kroppen, va? Ja, precis. Han ser ärrad ut. Han ser ju som en lastbilschaffis. Ja, i kroppsformen. Han har den här Oreo-formen. Man gillar Oreos. Jag läste om att han har en gång på en match, så har Stuff the Magic Dragon friat till Kate Upton. Såklart. Men hur gick? Men hon gick med på det. Ja, de är ju gifta nu, 3 barn tillsammans. Hur fan ser de ut? Framkom det här samtidigt som alla de här, har inte liksom alla spelare fått rösta om vem de tycker är så här MVP och såna här saker nu? Ja, just det, exakt. Undrar vad då, tror du att alla maskots får rösta på vem som är den bästa maskot? Jag tänkte om spelarna hade röstat på maskoten också. Eller vilka är det som utser årets maskot? Ja, det är en jävligt bra fråga faktiskt. Vet inte. Nej. Det kanske är maskoterna som får rösta själva. Ja, kan ju vara. Kan vara. Ja. Men vad har han gjort förra året? Han vann alltså förra året igen. För då var han ju med i dunktävlingen och grejade med Aaron Gordon där. Så då kan vi förstå att han tar den. Ja, precis, visst. Och lever han på det här fortfarande kanske? Jag menar, det är inte så att maskotarna gör jättemycket för oss, eller vad man säger. Nej, alltså det skulle väl vara den där, den enda andra maskoten som jag kan identifiera är ju då den här maskoten i Minnesota som körde över Carl Anthony Towns på en släde. Ja, just det. Har alla lag en maskot? Jag tror det. Ja. Nej, vad har Lakers? Lakers har ingen. Jo, det är väl DJ Mbenga som... Men Jack Nicholson typ. Ja. Du, en snabb på maskot bara, kommer du ihåg den jävla maskoten som EK Örebro hade? Den jävla ekorren eller vad det var. Det var inte en björn. Ja, de hade en björn först, men så bytte de till en ekorre. Så såg så jävla sjuk ut. Det hade liksom, du vet, ekorrar har ju så 2 stora tänder där fram, men den här hade ju bara en hel rad med tänder. Alltså ett stort jävla leende hade den av någon jävla anledning. Så solbrillor, stora solbrillor och typ, alltså tänk dig en mohawk fast den går horisontellt istället för vertikalt. Alltså från öra till öra liksom, och sen har ingenting framför eller bakom. En sån frilla. Vet du vad det låter?
Vet du vad det här låter som? Nej. Det låter som att det är någon som har alltså beställt en ekorrkostym. Ja. Och sen så har den blivit alltså felsydd på alla sätt och vis. Och sen har EK Örebro fått ny som där och fått köpa den för 300 spänn. Ja. Och sen bestämde de bara nu ska det vara en ekorre. Ja, det är som en av vår maskot. Det är exakt det som har hänt. Det är någon som försöker köpa en tiger eller något, men det blev fel. Alltså jävligt roligt. Jag ska försöka leta upp en bild och sen ska jag slänga ut den på vår Instagram, tror jag. Har du någon gång sett en människa som har en alltså en mohawk som är vänd åt fel håll, så att säga? Nej, det har jag inte. Alltså det måste se så jävla sjukt ut. Eller har jag? Nej, det har man inte sett. Tänker någon punkare eller något kanske. Ja, alltså det ska ju vara något sånt då. Men det hade ju varit väldigt kul om man fick se någon i NBA. Om typ Jonas gjorde en gjorde en mohawk som gick från öra till öra. Kommer alltså i sina mjukisshorts och sina badtofflor med en mohawk som går från öra till öra. Ja, det hade varit... Det hade varit något att se, verkligen. Starkt. Men vem är trolig? Alltså Jonas är ju minst trolig än vi att komma med en sån frilla. Vem är mest trolig? Vem är mest psyksjuk? Ja, Kirk Snyder kanske kör den nu. Jag vet inte. Ja, precis. Men han är ju inte i NBA längre. Nej. Ron Artest om han kommer tillbaka. Ja, faktiskt. Den frillan lär ju dyka upp förr eller senare. Man ser ju vad som händer. Ja, verkligen. Precis, hur ska man kunna ta det till nästa nivå liksom, från där man är nu? Precis. Alltså det är ju att gå liksom full on på de här liksom frillorna som man sätter på sin gubbe i 2K när man gör så här ett rosa afro. Ja, exakt. Det så ser ut på riktigt nu. Ja, alltså det är dit man måste ta det här nästa, alltså börja färga i sjuka färger och klippa helt. Ja. Störda frisyrer, alltså forma sitt afro som en kuk som är rosa. Tror man får ha exakt vilken frisyr som helst om man spelar basket? Alltså tänk dig, du vet när Birdman hade sin största mohawk som bara var alltså som jävla svärd som stack ut ur huvudet. Tänk dig en meter långa såna, får man spela med det, tror du? För det någonstans blir det ju liksom farligt att möta. Ja, just man får en sån i ögat. Just det. Ja, det är fan sant alltså. Nej, men det är klart, alltså, det måste väl finnas någon typ av restriktion. Eller om man så här skulle ta, du vet, man sparar ut sitt hår så det blir svinlångt, det blir så här 2 meter långt. Ja. Och sen gör man tjocka dreads av det och sen längst ner så bara bollar man ihop det så att det blir som en slägga. Och sen så kan man springa runt på planen och bara ta sitt hår och bara slå folk. Ja, exakt, det kan ju inte vara tillåtet. Nej. Nej. Jag undrar, alltså kan man bli kallad för en foul för att man slår någon med håret? Kan man faula med håret? Ja, alltså, det har väl aldrig hänt förut? Det är svårt att tro. Men om man skulle göra det, är det teknisk foul direkt då? Eller liksom någon typ av fighting foul? Eller är det liksom blockförsök? Alltså tänk att jag går på en layup och ditt hår liksom piskar mig på armen. På min layup-arm. Det är ju ett blockförsök, så antar jag. Ja, borde väl vara det. Ja. Alltså i så fall, om man är så här, om man får försvara med håret, då ska man ju spara ut jättelångt hår och sen alltså sätta, alltså forma det i någon typ av, alltså försöka sätta det rakt upp så att det står rakt upp och är ganska hårt. Ja, just det. Så att du har kanske en halv meter liksom extra mur ovanpå huvudet. Så du så här, bara skitsvårt att skjuta över dig när du försvarar någon. Och det går ju absolut inte att slå, alltså typ postpassa över en sån människa, det är jättesvårt. Om man gör det brett också. Skaffa den ekorre frisyren fast jättehög och hård. Så det är liksom som en solfjäder som står upp på huvudet. Det är skitbra ju. Defensive player of the year. Ja. Det är den som har den bästa liksom guard frisyren så att man får 3 armar typ. Eller du, den här då. Säg att jag har ett hår som liksom släpar i marken för att det är så långt. Mm. Är det foul om du trampar på det här då? Det är ju, då kan ju James Harden ta sitt game till en helt ny nivå. Ja, men han liksom skaffar sånt hår. Då är han ju helt omöjlig att stoppa. Men han kanske gör så att när han liksom kommer i ett fast break, ja, och ska göra en layup, då har han liksom, han har först i början av matchen satt upp det i någon typ av så här, i någon typ av boll på huvudet. Ja. Men när han går för layupen så här, drar han ur hårsnodden och släpper ut håret så att försvararen liksom trampar på det. Han lurar folk till att trampa på det hela tiden. Ja, precis. Eller åtminstone liksom
ha det så att det hänger ner över bollen, så att om han försöker ta bollen så drar man honom i håret med händerna. Det måste ju också vara en foul. Ja, det vore intressant att få alltså någon typ av, alltså en domares syn på det här. Ja, om det är någon domare som lyssnar på det här, eller någon som liksom tror att han eller hon har lite koll. Någon som har varit med om det här kanske. Ja, ja precis, det måste ju, finns det någon som man har spelat mot som har haft en riktigt sjuk frisyr som man antingen kan faula eller bli faulad med? Alltså, nej, det har man väl inte. Man har ju spelat mot folk som har haft den innebandy frisyren som piskar runt lite, men aldrig, inte på den här nivån. Alltså, det har varit så illa, tror jag. Nej, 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 det är sant. Ja, det vore intressant att veta. Ja. Du, apropå sjuka frisyrer, ja, och liksom 2K och sjuka frisyrer där, ja, så börjar ju det komma ut lite 2K-ratings. Ja. Det är han den här oklara mannen, Ronnie 2K, som alla som spelar 2K känner till. Men och hatar. Vet, och hatar, ja, bara för att man inte vet vad fan han gör i spelet överhuvudtaget. Ja, just det. Men det är i alla fall då olika liksom spelare som får sina ratings nu och sen så postar de om det på Twitter. Och alla skriver ju nästan att så här, ja, nu måste jag jobba hårt i år för att få upp min rating, för att de tycker att den är för låg. Mm. Men den enda som jag sett som har blivit uppriktigt arg hittills, ja, det är Walter Tavares. Som, vad har du på Walter Tavares? Jag har ingenting. Cavs, eller? Jag tror att han på något sätt alltså var i Cavs trupp i typ 10 dagar förra året. Han fick alltså sin 2K-rating satt till 69 och gick ut på Twitter direkt och sa att han var förbannad över att han hade så låg rating. Han tyckte det var orättvist. Ja, just det. Och jag har ju svårt att känna sympati för honom, för att det enda jag känner är så här, du ska vara jävligt glad att du ens är med i spelet. Ja, det är ingen som vet vem du är. Du ska hålla käften. Alltså, ja, exakt, det är jättelöjligt. Men han vill väl bara vara en av grabbarna liksom, för att alla andra håller på så här. Förra året när det här jävla hysterin började, så skrev ju Ivica Zubac till Ronny 2K och ville ha sin rating, varpå Ronny 2K svarade, ja, vänta, den kommer typ imorgon. Och så fick han den aldrig. Jag tror inte han fanns med i spelet från början ens. Så han fick aldrig någonting. Ronny 2K hade glömt bort honom. Ja, faktiskt. Och det kan man ju tycka att de kunde gjort med Walter Tavares också. Ja, verkligen. Men du tror inte verkligen att det bara är att han liksom, att det är Walter som har suttit och spelat 2K och kört My Player och så här, face-scannat sig själv och kom inte över 69 när han spelade och tyckte det var dåligt. Ja, det kan vara det. Men å andra sidan så tycker jag att det är ett bra betyg för spelet, för i så fall är det ju ganska verkligt. Ja, det är... Att en Walter Tavares kan inte bli bättre än 69. Så när spelet känner av att det är Walter Tavares som gör sin egen scan liksom på ansiktet, så sätter de en gräns på hur bra den spelaren kan bli. Nu går den inte över 69. Det är smart. Ja, det är det faktiskt. En annan spelare som blev arg i veckan, jag läste om att det var Michael Beasley. Ha. Som var ute och vevade i någon intervju och sa att det är dags att folk visar honom lite respekt. Jaha, varför då? För att han sa att I've been a walking bucket since I came in the league. En sån shit bucket har han varit. Ja, verkligen. En hink med gräs och skit. Ja, han har varit. Ja, men vad fan. Men han ska spela Knicks nu, va? Signat med Knicks. Han signas med Knicks. Alltså, Knicks, när man trodde att Knicks inte kunde bli sjukare, så signade de Michael Beasley. Det är ju så himla naturligt. Det är givet, det är självklart att han signar där. Ja. Jo, men det är där han ska vara. Det är ju absolut. Det är klart att han ska vara där och äta minuter från Kristaps Porzingis och Carmelo Anthony. Ja, det är klart. Äta skott framförallt. Ja, verkligen. 3 år sedan han spelade i Rockets så hade flest skott per minut av alla hela NBA. Och spelade med James Harden bland annat. Det är rimligt. Jag kommer bara att tänka på en sak med Michael Beasley. Ja.
Skulle du säga ja eller nej till att Michael Beasley är most likely i NBA att skaffa en ansiktstatuering? Ja, det skulle jag nog. Av alla som, är det någon som har det? Jag tror inte det, alltså inte i ansiktet, alltså det, det finns ju många som kryper upp mot ansiktet. Ja, alltså J.R. Smith kan ju inte ha en, alltså ska han tatuera sig mer så är det ju ansiktet. Han har inte plats för något annat än någon annan. Nej, exakt. Just det, så om Cavs skulle vinna en till ring här i den här säsongen och han vill tatuera in en buckla liksom för varje buckla han har vunnit, då måste han tatuera den i ansiktet. Ja, det finns inte plats någon annanstans. Ja, nej, det är nog Beasley faktiskt. Jag kan tänka mig en ansiktstatuering dyker upp där. Men han är också en sån som skulle kunna skaffa en ansiktstatuering utan att veta om det. Att han är så berusad när han gör det, menar. Han är så jävla stenad att han bara han har inget minne av det, så vaknar han om att han har tatuerat in en pistol i pannan. Som baksmällan två när han snubben skaffar en Tyson-tatuering i facet. Ja, exakt. Innan sitt bröllop. Vad är det egentligen som gör att Michael Beasley ser så läskig ut? Ja. Är det att han har typ blåa ögon eller något sånt? Har han det? Måste jag googla. Men han är så ljusa ögon, han ser obehaglig ut. Måste jag titta på om han har det? Det är ju sjukt om han har. Nej, men han ser ut som en katt typ. Han har ju ett hans, vad ska man säga, leende inom citationstecken, ja, är ju, utstrålar ju I will fuck you up på något sätt. Och det är det leendet han ger sig själv i spegeln varje morgon. Ja, exakt. Och sen har han de här trötta, obrydda ögonen. Ja, ja, de är döda. Alltså han är död inombords. Ja, precis. Nej, det är väl där kanske. Ser han farligast ut i NBA? Nej, ja. Nej. Nej. Vem gör det då? Det har vi pratat om tidigare. Vem som ser farligast ut? Ja. Är Pekovic kvar i NBA? Nej. Han är borta nu. Han ser helt jävla galen ut annars. Ja, han ser vild ut. Det gör han faktiskt. Wilson Chandler ser rätt galen ut. Ja, ja, visst. Sen tror jag att David West kanske ser argast ut. Ja, det gör han nog. Men man vet ju att han är snäll. Han läser ju mycket poesi och sånt där. Jo, men det gör han ju för att han har lämnat det där bakom sig. Han har ju ändå haft någonting att lämna bakom sig. Ja, är det sant? Mm. Ja, nåväl. Du, jag tror att det kanske är många som sitter där och undrar nu hur det har gått för oss i den här turneringen som vi spelade i helgen. Ja, det är, alla som inte var på plats lär ju vara väldigt fundersamma om hur det gick. De sitter som på nåla nu. Alltså, ja. Vi snackade upp oss själva framförallt i förra avsnittet. Mm. Och trampade lite, ja, i klaveret kanske förra avsnittet. Ja, vi gjorde väl det kan man säga. För att när vi dök upp i hallen där så visade det sig att vår värsta mardröm hade besannat. Så att ja, Sveriges bästa 3-mot-3-lag var ju där också. Ja, just det. Så det var en rätt dålig start. Redan där visste vi att vi inte skulle vinna. Jo, det visste vi ju. Men ja, alltså, hur tycker du överlag då? Hur tycker du att det gick? Kan du bryta ner vår lördag? Mm, ja, alltså, det började väl lite knackigt med att en av oss kom ganska sent. Men det var alltså jag då som skrev till dig och Dogge att vi ses där klockan 9. Du ville ses klockan 8 till att börja med. Ja, precis. Jag ville ju uppmana till en bra uppladdning. Mm. Och skrev till att nu vi skiter i att ses klockan 8 och försöker frukost ihop, så vi ses vid hallen. Vi ses där klockan 9 och så kör vi en ordentlig uppvärmning. 9:05 åkte jag hemifrån. och jag kan säga att när jag och Dogge stod där i hallen vid typ 9:20, allt ska börja 9:30, och liksom fundera på vart kan han vara, och lite halvt börja fråga folk,
kan du tänka dig att spela med oss? då fick jag upp en minnesbild av en gång när jag sov hemma hos dig. När du bodde i en liten lägenhet mitt i Örebro. Och ditt larm gick av och jag orkade inte gå och stänga av det. Och alltså, det är det högsta larm jag någonsin har hört. Du kom inga tecken på att höra det överhuvudtaget. Bara sov rakt igenom det. Och jag fick ligga och ringa din telefon för att ditt larm skulle stängas av. Men det gick liksom bara på snooze. Så att det här fick jag göra var sjunde minut. Typ sitta och ringa till dig. I kanske 2 timmar innan du till slut vaknade av det här larmet. Alltså, nu förstår du ju vilket liv det är min fru lever. Ja. Alltså, hon har det inte lätt. Men hur kan man leva så? Tar du dig till jobbet på morgonen? Ja, absolut. Det gör jag. Med viss möda, det ska man ju säga. Men ja. Till slut går det ju. Jaha. Alltså, men det är ju tack vare att jag har min fru som kan väcka mig med ett starkt knytnävslag mot ansiktet efter att mitt larm har ringt 40 minuter i rad utan att jag har reagerat. Det är fruktansvärt. Jag förstår ju att du har gått och gift dig. Du skulle ju inte klara en vecka som singel. Nej, jag skulle behöva en god man som alltså, sköter mitt liv. Så kommer hem och väcker dig på morgonen. Kommer hem och väcker mig. Eller någon sån här Kalanka-version liksom, som bara dumpar i badkar så fort klockan går. Ja, kommer det hellre en hink isvatten över mig. Ja, exakt. Ja, nej, så där blev man ju lite stressad. Men du dök ju upp inför vår första match där. Ja. Där motståndet... Det var väl inte det tuffaste laget vi mötte i första matchen? Nej, det var det väl inte. Alltså, det kan väl inte de rå för heller riktigt eftersom att de var 12 år typ. Nej, just det. Det var tjejer från KFUM Örebros flickor 03. Ja, kan det vara det. Mm. 03, det känns gammalt ändå. Ja, det är sant. De kanske var yngre än så. Ja, de var väldigt unga. Jag ska ändå ge dem att de kämpade fan ändå. Ja, det gjorde de hela vägen. Ja, nej, den matchen, det var ju vår första tre mot tre match någonsin. Och ja, vi mäktade med 16 poäng. Man kör till 21. Och vi insåg att vi kommer aldrig någonsin komma upp på 21 i en sån här match. Nej, det kommer vi inte. Alltså gör man inte 21 på flickor 03, då gör man inte 21 i en sån här match. Jag kan ju också känna att gör man 21 på flickor 03 så har man inget samvete. Nej, det är sant också, det gör man fan inte. Det känns bra att vi inte gjorde det. Ja, det är för oskönt att göra det. Men vi var ju på väg när Dogge blockade en tjej 3 anfall i rad. Han försökte skjuta över honom och han bara skickade ut den över baseline. Varpå tjejens pappa kom ner och ställde sig bakom baseline och stirrade ner Dogge. Ja, så absolut. Fortsätta längre. Men samtidigt så kände jag, det var ju inget charity event liksom. Vi var ju där för att vinna ändå. Ja, och det gjorde vi ju, 16-2 i första matchen. Så det gick ju bra. Övertygande. Sen hade vi en lång paus därefter, det borde vi inte haft. Nej, det märkte man ju att kroppen fungerar ju lite annorlunda nu för tiden. Ja, förr så kunde man göra så. Det kunde man inte nu. Nej, det kunde man inte. Så andra matchen blev tuffare. Mötte ju lite bättre lag då, det var ju fullvuxna män. Med skägg. Med mycket skägg, mycket, mycket mer skägg än vad vi hade. Ja, exakt. Ja, nej, så det var tufft. Vi torskade ju andra. Ja, det gjorde vi. Men alltså, vi gjorde inte bort oss, det gjorde vi inte. Nej, det gjorde vi. Vi hängde med ganska bra där, ja. Tycker jag ändå. Tufft motstånd. Det var ju jag tror att han heter, är det Pontus Lennartsson han heter, som spelar i Eskilstuna, som var väldigt stor och flyttade på oss väldigt enkelt. Han satt i väldigt enkelt. Ja, han hade lekstuga under korgen. Ja, det var tufft. Det kan man verkligen säga att han hade. Ja, precis. Alltså, där skete sig. Vi torskade med 3-4 poäng eller något. Sen mötte vi något pojklag som vi hanterade ganska enkelt. Något pojklag.
Som din brorsa spelade i också. Ja, just det. Men de hade ju inget att hämta. De fick ju åka hem snabbt. Ja, de hade ju inte stenar för det här. Nej, det hade de. Vi vann ju på stenar. Ja, gud ja. Det var ju enkelt. Ja, exakt. Och sen därefter blev det ju då direkt match om vilka som skulle gå vidare i gruppen. Och det var alltså vi eller ett blandat gäng med grabbar, kan man väl säga. Som, hur ska man beskriva det här laget? Det var en kille som kunde scora, allvar, han sköt riktigt bra. Ja, alltså, det var ju deras Kobe som, ja. Han tog de allra flesta skotten och han satte fan, ja, vart annat i alla fall. Alltså, han hade ett bra touch. Ja, verkligen, riktigt bra sänk så. Och sen därefter var det, det var en snubbe som du beskrev som badmintonspelare. Ja, men det... Men han hade ju så här funktionskläder och var... Han kändes jävligt fitness, men han kändes inte så basket. Nej, men han var ju hetsig. Han var ju... Det den här snubben med sänk var i offense, var ju han i defense istället. Ja, men precis. Exakt. Ja, men han hade ju väldigt mycket energi, kan man ju säga. Ja, precis. Och sen så var det en ganska stor snubbe som liksom började hela eventet med att typ fråga ifall... man får slåss på planen. Och redan där så liksom satte han sig ju lite respekt hos oss, kan man väl säga. Ja, verkligen. Och den sista killen var ju en snubbe med knästrumpor och keps. Han spelade med keps. Ja, han spelade med keps, vilket var lite konstigt. Jag förstår inte hur man kan spela med keps, för att alltså, varje gång jag har försökt spela med en keps som är liksom, ja, där skärmen är vänd framåt, så blockar jag mig själv varje gång jag ska skjuta. Ja, precis, men det gjorde ju inte han. Nej, det gjorde han inte. Han hade ju ganska speciell skottteknik ändå, men ja. Lite Lonzo Ball. Ja, något sånt var det. Mm. Men han sköt inte så mycket, det var ju Kobe som sköt i deras lag. Och de, ja, fan, de slog oss. De vann väl med ett poäng till slut. Ja, de gjorde det. Det var jävligt surt faktiskt. För det... Ja, men det var ju domaren var det väl som avgjorde det. Ja, vi skyller på domaren, kastar honom under bussen. Han borde fan ha blåst mer. Det gjorde han inte. Kom igen. Men det var riktigt bittert att åka ut där. För då det innebar att vi missade slutspelsplatsen och fick sitta på bänken och äta risifrutti istället. Och det kändes ju förjävligt. Det ville man inte göra redan då. Vi ville ju åka ut i semifinalen. Ja, exakt. Fick vi inte göra. Nej, så, men vi fick ju se en spännande final där B1, Sveriges bästa 3-mot-3-lag, visade varför de är Sveriges bästa 3-mot-3-lag. Ja. De gick och knep en tight final. Det var ju en fruktansvärt grisig match, var det ju. det är faktiskt bland det värsta jag har sett. Ja, alltså det, under de 10 minuterna så var det ju, alltså det var ju mer brottning än basket. Ja. Ja, det var det. Jag tror finalen slutade 6-5 till B1. Ja. Och det sa ju B1, vi snackade ju med dem där inför hela turneringen. De sa väl att deras mål var att vinna en match med 6-5 eller något sånt. Ja, men precis. De var där för att öva på något nytt spel de hade ritat upp. Så jag lyckades inte lista ut det under hela liksom dagen när vi satt och kollade på dem, så jag fattade inte riktigt vad de tränade på. Det säger ju en del om dig och mig också. Ja, verkligen. Det enda jag förstår är så här, bollpick och sen kasta en trea. Ja, skjut tre, det jag förstår. Precis. Nej, det var synd. Jag såg ändå fram emot att kanske möta dem i en eventuell semifinal. Bara testa och spela mot dem. Men ja. Men vi kommer ju tillbaka. Alltså starkare än någonsin. Jag ska fan... Jag var rätt lack efter, alltså när jag kom hem. Jag kände det så här, efter finalen var slut, nu vill jag bara sticka härifrån. Nu vill jag bara hem och grina. För att jag hade fan ändå någonstans föreställt mig att, så här, att vi kommer nog ändå kunna vinna det här. Ja, det är klart. Det hade jag med. Jag var inställd på åtminstone alltså semifinal eller final. Alltså sådär, var bland de två bästa lagen där var man ju. Det hade man ju bestämt sig för. Ja, ja, det är riktigt trist. Men jag är väldigt laddad på att köra någon mer turnering nu. Lätt. Alltså jag ska vara som en jävla vilde inne på gymmet. Kasta hantlarna runt i lokalen och bara springa ursinnigt på löpandet och vråla. Ja, vi måste ju träna mer som B1 tränar.
Vi måste ju bli grisigare i vårt spel. Vi vill ju bara stå och skjuta treor. Ja, när vi satt och kollade på finalen så, så snackade vi lite om så här, hur deras träningspass ser ut egentligen. Och att, vi sa ju det att så här, de tränar nog inte så mycket med boll. Alltså det är nog snarare så här att man turas om att stå och slå varandra i ansiktet med knytnävarna. Och bara bli hård och tuff. Ja, exakt. Och det där saknar ju vi helt. Ja, verkligen. Vi har ju, ingen av oss har ju någonsin slagit någon av oss andra med ansiktet med knytnäver. Nej, exakt. Och grejen är den att vi försöker ju vinna på finess. Och där är ju problemet att ingen av oss har speciellt mycket finess. Nej, precis. Vi blir bättre på de här tjuvknepen. Ja, verkligen. Alltså stå och stångas och knuffas och alla de här grejerna. Ja, precis. Alternativt om vi tar in en jävel som vill göra det här åt oss medan vi står och skjuter treor. Alltså jag är ju helt öppen för en merger med B1 där vi tar in några killar från deras lag som kan göra det där. Som kan stå för allt det viktiga, så kan vi bara få skjuta våra treor. Ja, precis. Alltså det vi egentligen ber om är att kan inte vi få hoppa in lite grann när ni leder och skjuta lite treor. Ja. Nej, men det fan vad kul som du säger. Det här laget Garbage Time, vi kommer dyka upp på fler ställen, det kan ni räkna med. Ja, ja, oh, ja. På 3 mot 3 scenen. Gud ja, det var otroligt roligt faktiskt att spela 3-3. Det jag fattade det ändå tycker för. Det var himla roligt. Och, ja, så jävla jobbigt. Så då. Jävla jobbigt, ja. Det var min största takeaway. Ja. Alltså det var fruktansvärt jobbigt att alltså när man normalt sett spelar så här pick-up games och kör 3 mot 3 ute på gatan och sånt där, att alltså då kör man ju check efter varje poäng. Och man och står och snackar lite skit. Och då kan liksom. Man ju, ja precis, snacka skit, man kan chilla lite, andas, ta en vatten. Precis, precis. Allt det där. Men här hämtar man ju liksom bara bollen så fort den dimper ner genom korgen. Så tar du den och sen ska du springa ut utanför trean och sen så kör man bara liksom. Det tar ju, det finns ju inga pauser. Och möter man någon jobbig jävel så är det någon som försöker pressa en medan man ska dribbla ut utanför trean. Ja, verkligen. Det är fruktansvärt jobbigt. Ja. Ja, gud ja. Alltså man måste ju ha skaplig grundfysik för att kunna hävda sig i den där sporten. Mm. Det förstår jag. Av den anledningen tror jag det är bra att vi inte mötte B1, för jag tror inte vi hade orkat 3 minuter av deras spel. Alltså jag tror det hade funnits en ganska överhängande risk att jag inte hade tagit mig till jobbet på måndag om vi hade mött dem. Ja. Precis, nej, det. Vi får träna lite och sen så kommer vi efter dem. Vi tar dem nästa gång. Nästa år, då jävlar, då kommer vi för kronan. Och då kommer inte någonting stoppa oss. Nej, då har vi lärt oss. Det har vi fan. Jaha Niklas, har du något mer du vill få get off your chest? Vi har fått folk har legat på oss på Instagram om att de vill veta vad vi tycker om Derrick Rose i Cleveland. Ja, just det. Det är ju ett ämne som många vill höra mer om. Ja, jag vet inte. Vad tycker du om det då? Ah, det är väl. De hade José Calderón där innan, så det är ju en uppgradering. Så länge Rose pallar spela. Ja, men det, precis. Det är en chansning. Men jag tycker alltså det är väldigt svårt att utvärdera liksom värvningen av Derrick Rose förrän man vet hur hela sagan med Kyrie Irving kommer sluta. Alltså om det är så att Kyrie sticker och liksom det finns inga spelare på marknaden längre att kunna ersätta honom med, då är det klart, jag har ju hellre Derrick Rose än Calderon en hel säsong. Och på så sätt så är det, kan det ju bli en väldigt värdefull deal. Alltså han kostar ju typ ingenting den här säsongen, Derrick Rose. Och skulle han få en startroll, så han gör ju inte bort sig liksom. Han är långt ifrån liksom bland de 7-8 sämsta point guards i NBA liksom som startar. Ja, långt ifrån. Nej, men han är väl ungefär på gränsen till topp 20 kanske. Ja. Och där någonstans. Och visar det sig att Kyrie sticker och du inte får tillbaka en vettig point guard istället, så är det väl inte fel att liksom hyra in Derrick Rose ett år och bara liksom brygga det gapet. Nej, visst, jag håller helt med dig. Sen, ja, som du säkert skulle säga, det är en jävla risk. Det är ju en jävla risk, ja. Man vet inte vad man får från honom och det är svårt att se lite vad också Derrick Rose liksom motiv med att gå till Cleveland där.
För att alltså, under premissen som han signade på, det är ju att Kyrie Irving är där och ska ha sina liksom 36 minuter per match. Har Derrick Rose kommit dit och liksom, är han medveten om att han ska spela 12 minuter per match? Eller kommer det skita sig om han liksom blir en vanlig backup liksom? Tröttnar han på det? Det är väl, jag kan väl tänka mig att han tänker att om jag spelar bakom Kyrie Irving så är det ingen som märker ifall jag sticker ibland och missar en match eller två. Nej, precis, det är en bra täckmantel. Ja, precis, det är, liksom, det är ingen som ser skillnad på Derrick Rose och Deron Williams i alla fall. Nej, nej. Snabb... Är han kvar, D-Will förresten? Jag vet inte vad som händer med honom faktiskt, men en snabb grej bara om Deron Williams. Ja. Var det för 2 år sedan när Dallas hade 3 point guards i sin trupp? Deron Williams, Raymond Felton och JJ Barea. Och alla tre är födda på samma dag, samma år. Ja, just det. Det stämmer, ja. Jävligt udda grej alltså. Det är riktigt sjukt där. Ja, det är om det. Men okej, Derrick Rose i Cleveland. Jag vet inte riktigt heller hur jag tycker att han kanske passar in i laget. Det är väldigt liksom skyttefokuserat. Och alla de grejerna som Derrick Rose kanske gör bra är ju, det är ju lite LeBrons grejer. Ja, men det är väl kanske inte fel om någon annan gör det lite mer än, så att det inte bara är LeBron, jag vet inte. Nej, kanske. Men jag vet inte. Alltså Derrick Rose, han är väl just nu liksom där han är i sin karriär, så är ju han en bra spelare i ett dåligt lag. Han är ju inte en spelare som är en bra spelare i ett bra lag. Nej, det är ju inte. Han är väl, nu är han väl en dålig spelare i ett bra lag. Ja. Men han försöker väl kanske rebranda lite och liksom försöka bli en bra spelare i ett bra lag till slut. Ja, men precis. Alltså, om han, han har ju varit det. Om han kan köpa in på att så här, om jag ska bli NBA:s bästa backup på liksom point guard positionen. Alltså det kommer han ju bli i så fall. Alltså utan tvekan, det är ju en super kille att kasta in från bänken och liksom lira 15 minuter och kanske kan han då liksom köra liksom med sin gamla höga intensitet under liksom kortare perioder än när han måste spela 36 minuter i Nix och göra allting själv. Just det. Ja, visst är det så. Och det är nog inte fel. Nej, att plocka upp honom. Det är inte fel att riska det. Alltså de tog in honom på liksom ett minimumkontrakt mer eller mindre, och det de hade kunnat få istället för Derrick Rose för samma pengar är ju det är ju ingenting. Det är typ Walter Tavares. Ja, precis. Nej, så det är nog bra. En kul notis på det också är att nu spelar alla, förutom Russell Westbrook nu som fick den i år, så spelar alla som har vunnit MVP sen 2009 i Golden State eller Cleveland. Ja, jo, jag såg det också. Det är ändå ganska så här, talande för hur liksom väldigt så här, polariserat NBA har blivit. Att det finns, det börjar bli lite mer som typ så här, den europeiska fotbollen, där så här, i spanska ligan så är det bara Real Madrid och Barcelona som är någonting att bry sig om. Men vem sitter och kollar på när liksom Getafe spelar mot Levante en söndag eftermiddag? Ja, du säkert. Det lät sådär. Nej, men precis så är det ju. Det är tråkigt. Ja, precis. Det får inte bli för mycket att alla bara gaddar ihop sig och går till ett fåtal lag. Liksom, för att det är väl det som har varit lite kul med NBA tidigare, att när man kommer in i första rundan av playoff så är det fortfarande så att man så här, det är inte helt solklart alltid att liksom tvåan vinner över sjuan eller att liksom trean vinner över sexan i den första rundan. Utan att det ändå känns som att det är jävligt jämnt. Precis. Men så här, det här ska vi komma ihåg också. För det första, så här, lite så här har det alltid varit. Det har kanske aldrig varit så extremt som det är nu med två lag som är så pass mycket mer dominanta, men det har alltid varit. Det är väldigt sällan det är mer än tre eller knappt fyra lag som känns som riktiga contenders, som liksom om alla håller sig friska har chans att vinna.
Det är sällan det är fler än tre lag om man är riktigt så här krass. Sen finns det ju lag som är bra, som skulle kunna dra en skräll, men som inte är supertroliga. Typ som Clippers har varit i ganska många år, och som Rockets var förra året. Det är sån här som precis under absoluta toppen. Och de här topplagen skiftar ju, till skillnad från spanska fotbollsligan. Jo. Alltså det är inte alltid Cleveland och Golden State. Nästa år är det förmodligen inte Cleveland. Nej, precis. Om ett år så kan de ju vara sämst i NBA. Men, ja, så är det absolut, så är det absolut. Men det känns som att tidigare har det ändå varit, och när jag säger tidigare så menar jag typ de senaste 10 åren kanske, att det växlar snabbare åtminstone. Att det kan vara ett år när ett lag känns väldigt starkt, nästa år när de tappar någon spelare, någon har gått sönder, och sen är det något annat lag som har lyckats snappa upp någon. Och att topplagen har växlat lite mer. Det var ju större variation. Men nu när man, om liksom 5 år, när man kollar tillbaka på så här, vilka har vunnit de senaste 8 ringarna, så är det väl 2 lag bara som kommer stå liksom. Ja, det är sant. De här har ju inte vi varit med om i vår livstid egentligen, att det är 2 lag som har varit i final 4 år i rad. Nej. Och så lär det väl bli. Ja. Om inte Stuff the Magic Dragon kan sprinkla lite av sitt fairy dust över över motståndarlaget. Ja, motståndarlagets omklädningsrum. Så de kommer ut och helt bänga. Ja, fast Cleveland har väl J.R. Smith. De står fan emot det där. Han är immun. Han drar in allas dos. Han tar den för laget. Ja, du, jag tror att jag ska kila iväg här och äta lite soppa. Oj, vad tråkigt. Ja. Men det är smalmat nu som gäller. Jag måste ju deffa ner så att jag kommer i riktigt 3-3 form. Starkt, själv ska jag gå upp mer. Jag ska börja posta. Det är ju egentligen det man borde göra, ja. Det märker man ganska tydligt. Men det är det, man måste ju både gå upp i vikt och orka mer. Jävla svår kombo alltså. Ja, men hur som helst, jag tror vi tar och knyter ihop säcken här kanske. Vi gör det. Och så hörs vi igen nästa tisdag. Mm, det gör vi. Med ett nytt avsnitt, helt enkelt. Helt enkelt. Håll höjden tills dess. Det ska jag göra. Jag håller väl ribban då. Jo.